Tja, välkomna till oss, Freds äventyr. Jag hänger med i vårt nya hus som vi skaffade i förra avsnittet, uppe i Sälenfjord. Så att förhoppningsvis när det kommer ut så är det så här härlig så här ökendag. Så här supersoligt och det bästa vädret någonsin. Annars kommer jag börja gråta. Det vi ska då är att vi ska byta kläder på fredag. Alltså det är liksom, vi bor uppe i Sälenfjord så vi måste embrace the lodis liv. Så att, oj gudars, här var trycket. Vi har kommit en bra bit då. Så jag menar, för man ska vara så här. Riktig så här farm dude liksom ute i öknen liksom mitt i ingenstans. Så då behöver man en stor truck som bara sprutar ut avgaser och man behöver en så här cross. Och vi har båda, vi saknar en fyrhjuling och så vi ska ta försäkringen ska jag. Vi hoppar in i passen och så ingen spränger oss på vägen dit. Och då tappar vi den. Och sen så ska vi köpa kläder, lite lodiskläder ska jag göra. Och så ska vi också försöka, det vore kul att hitta en fyrhjuling alltså. Det vore riktigt kul, det vore faktiskt riktigt kul. Så vi ska försöka leta efter sånt. Vi hittade ju en för 2 avsnitt sedan, 3 avsnitt sedan. Det är någon som plingar på dörren, kanske vi kommer in. Eller? Var det inte någon som plingar på dörren utanför? Tyckte jag det? Ja, här nå. Men så vi ska kolla efter en, oj vilken voice track, hoppas inte vi ska kolla efter en fyrhjuling också. Åh, härligt, det är sol idag. Alltså, så här, kolla lugnt när man kommer till Sandy Shores. Det är så här, det är någon snubbe med clown ute på sin motorcykel. Men förutom det så är det så här, helt lugnt. Jag känner att det är dumt att göra så här, men vi typ måste. Åh, jäklar, klar vi. Perfekt, start jump. What the start jump, det var ju det bästa jag sett. Det var ju så perfekt. Och den bara start jump fail. Alltså, lyssna inte, det där var definitivt 7 av 10 start jump. Okej, det var en till. När vi kommit in i den här GTA-perioden när man har en bil som man har letat efter sig jättelänge. Så fort man får den, då bara ser man den så här kör runt överallt liksom. Det är typ såhär, en monster-trucker, kommer bara se såhär monster-trucker kör runt nu säkert. Men alltså vad trevligt med såhär Sandy Shores, det är fett kul, alltså jag älskar här uppe. Det är mycket nice i stan tycker jag liksom. Alltså beroende på liksom, om man har motorcykel så kanske det är soft att vara inne i stan. Man har läst runt upp och sånt, nu finns det ju såhär berg och sånt på här men det är nice och lugnt där ute. Och det är såhär fint. Alltså GTA är ett såhär sjukt snyggt spel så att Oj, nu kommer Sweebo, för jag såg att han lagade det. Får se om han kommer och bara köta på som vanligt, vore trevligt. Men Sandy Shores, alltså det är här the magic happens, sorry. Jag lovar. Och jag menar med, är det ett flygplan? Har jag ett flygplan eller helt död? Ja, det var ett flygplan, men det där är ingen spelare. Okej, okay. Bara random flygplan som flyger förbi. Nice. Okej, okay, vi ska ta nu, hoppas vi har råd. Vi ska ta Loss in Theft Prevention och så ska vi köpa försäkring, det kostar 5 och 5 typ. Ja, alltså vi har ju råd, men nu har vi inte mycket pengar kvar. Så det känns lite tråkigt, men vi tar och parkerar vår, kan vi parkera? Alltså, vi ska köra liksom så här hillbilly lifestyle. Då måste vi måste hitta en handikappsparkering så ska vi dubbelparkera också. Alltså det går inte att, vi måste gå liksom all in här. Ser ni några handikappsplatser här? Så kan vi dubbelparkera dem. Ser inga, men vad sägs om vi bara parkerar oss så här? Vi ställer bilen typ så här. Här är så här ingången, perfekt. Så, och sen så efteråt så fin parkering, eller hur? Han vet vad vi menar liksom. Vi behöver så här jobbig typ med så här fyrhjuling motortryck grej. Okej. Vi ska ha kläder som säger jag bor uppe i Sandy Shores. Vad ska vi kolla outfit save? Vad har vi nu? Det här är de kläderna vi har haft. Inte kom någon här. Och standard. Och här vi det börjar likna något nu. Det börjar sånt här alltså. Det här är typ så här 80% perfekt. Det här också. Den här är bra. Den är för dyr dock. Okej, vi behöver den här var också bra alltså. Du börjar likna något. Jag gillar den här. Jag gillar den. Business casual är alldeles för business smart. Outfits hipster? Kan jag hipster? Nej, det funkar inte. Vi behöver heist. Rebel, vad finns det här? Sloppy. Ja, det är lite för fancy ändå. Valentine's Lowrider Classic. Så här kanske finns något. Man sätter på en sån här rag. Okej, ja, det skulle... Nej, inte utan Lowrider kläder. Alltså, det fanns typ standard. Alltså, det här då. Det känns ju som du typ är ute efter. Alltså, tofflorna. Det är tofflorna som säljer för mig. Alltså, strumpor och tofflor. Det är det värsta som finns. Alltså, det är det absolut värsta som finns. Och han... när klädseln har det. Alltså, det känns som... det känns som det här är vår klädsel. Alltså, vi ska hitta Freddan hjälmen-masket. Här då. Alltså, det här känns som nya Freddan. Alltså, han har embraced livsstil. Vi behöver sätta på oss en sån här fake guldkedja eller någonting också. Jag har en sån här, kostar 15 000, ska vi ha den här för att sälja bilar och allting. Och här är gratis.
perfekt att ta för mig gratis. Alltså vi behöver ju liksom en scarf. Bara för att, nej, gud. Gud vad snuskigt det här ser ut. Ser jättesnuskigt ut. Magic Mike 3 eller någonting. Ska vara någon klocka? Alltså det finns ju såhär gratis klockor. Jag vet inte ifall det är riktigt. Alltså man ska vara lite så här avslappnad, lodis, hillbilly. Då behöver man ha så här. Man ska komma lite för sent och inte ha koll på tiden. Så vi skippar klocka. Handskar. Nej, handskar känns lite för liksom. Nej, vi skippar handskar. Men vi tar en sån här bronskedja kör vi på det. Gratis. Jag vet inte varför de var gratis. De andra kostar 50 000. Jag klagar inte. Men alltså kolla på hur vi ser ut. Alltså vi har ju liksom stilen inne. Alltså det känns ju som vi passar in här perfekt. Alltså vi skulle kunna se Freddan bara gå ner för gatan här. Route 68 här liksom som heter GTA och bara glida runt i Sandy Shores. Vi kanske skippar guldkedjan eller bronskedjan. Jag tror vi skippar den faktiskt för den blev det blev lite för alltså. Det blev lite för. Vi försökte för hårt. Så då har vi vart är det någonstans? Earrings chain så här. Kan man ta bort den? Tar man no chain. Nej, tog vi inte no chain. Tog vi no chain? Varför inte bort? Jag kan inte. Item equipped. Alltså det är jätteförvirrande. Okej, kan vi få ta den så här då? Inventory accessories. Här. Oj. Nej, vad händer? Det står... nu tar vi bort... okej, så. Vi har tvungen att sätta på en scarf. Det löser det. Det är magiska trigger alltså. Ifall det är någon som har problem med någonting. Det är ett kraschat flygplan här. Det är bara fråga, ingen fråga. Men då är det scarf. Alltså. Det är scarf som kommer lösa det. Nu tar vi och vi burnar lite här också. Bara för att jag sprutar lite med avgasen med mobil. Det känns bra. Det känns viktigt att göra här alltså. Det känns riktigt viktigt. Nice. Nu drar vi. Alltså kolla på hur många tryck alltså, vi är uppe. Vi passar ju perfekt. Alltså vi har blivit liksom ultimata hillbillyn här. Alltså det är perfekt. En sån här ska vi ta sen. En sån här Karin Rebel. De är ascoola för man kan göra dem till värsta så här coola offroad rally dirt tryckarna liksom. Så ascoolt ut. Fanns det spel som hette Motorsoundflip så här massa år sedan. På typ såhär PS3. Såhär de första spelen som kom. Alltså jag körde hela tiden. Det var så grymt. Alltså det var typ såhär lite som känslan på den här trycken. Här står snubben på en cykel. Han har såhär tagit en fel sväng borta vid såhär alla museer. Kom hit istället. Jag gillar att jag bara körde rätt in i det där. Oops. Det känns bra. Vi har, vad är det för någonting som är air checkpoints? Aha, nej vi skippar den. Vi, okej, så det är fyrhjulingen vi saknar nu alltså. Det är fyrhjulingen. Jag hoppas inte se min precis superbra driving här. Jag gillar att vi åker ner med berg och allting. Vad händer? Nej. Landar, 10 av 10. Alltså jag vet inte vad man hittar. Alltså jag känner att vi skulle ju kunna... Inga fyrhjulingar här då. Vi hittade nog inte en fyrhjuling förut. Det var precis utanför vårt hem alltså. Innan vi hade köpt det. Så det var lite otur. Och det ligger ju borta mitt inne i så här själva Sandy Shores. Nu är vi lite ute i så här ökenlandskapet utanför. Så vi kanske gör det. Vi kanske... Här står en sån här bil bara parkerad. Alltså man vill ta en Rusty också. För de är mycket coola. Kan få så mer bättre pimplingsalternativ. Men... alltså det vore ju bra att ta den. Ja, det är sådana kopp där. Ja, det är sådana Air Race sister checkpoint. Det är därför. Alltså det vore ju nice att ta den där trucken nu. Men sen så känner jag ändå att... vad har jag gjort med vår monstertruck? Alltså jag har mosat den totalt. Jag kan inte köra den. Jag har bara totalt manglat den. Det är såhär ingenting kvar. Det är hemskt. Men jag känner att det är bättre att ta den när vi väl har mer plats i garaget. För vårt hillbilly garage uppe är fullt. Men det finns ett till garage där borta som vi har. Som är första garage. Dina kläder, alltså eller hur, de är ju perfekta. Det kunde inte bli mycket bättre kläder än såhär. Alltså just strumporna och sandalerna. Alltså det är det som sålde det. Det var det som sålde. Det var bara grädden på moset liksom. Ja, perfekt. Vi hittade ju, här har vi en cross. Vi hittade... oj gud, jag körde in en polisbil. Jag hoppas ingen såg det där. Den bara stod där. Vi hittade ju en typ cross, eller vet du, fyrhjulig en typ här någonstans. Så för att hålla typ ögonen öppna. Så kanske vi kan se. Hoppfullt, säger jag. Annars så kostar de ju någon tusen lapp på golfbil. Alltså har man en golfbil? Nej, det känns... Nej, golfbil är... Här har man ju i alla fall varsin schysst golfbil. Men golfbil är... Det är ifall vi ska ha på oss... Vad är den en cross här? Nej, inte golfbil. Då behöver vi ha sån här rutig skjorta liksom, känner jag. Eller rosa skjorta. Och lite backstreet på det. Fyrhjulingar. Ser vi några fyrhjulingar? Alltså, massa krossar och monstertruckar. Men inga fyrhjulingar. En skottkärra såg jag där. Nice. Nej.
Jag tror inte GTA-gudarna är med oss idag när det kommer till fyrning alltså. Men det finns ju också en grej jag funderar på lite. Alltså det finns ju två fyrhjulingar. Dels finns det ju Trevors fyrhjuling som finns i the single player som man har, som är en sån fordon. Och en dum buggy. Vart hittar man? Jag tror man hittar på lite. Vi måste gå hitta sådana då. Jag ska hitta den. Vart är det någonstans? Jag tror det är på rätt sida. Här. Det här. Det är den Nagasaki Hot Rod Blazer. Det är den som alltså de här är typ såhär samma bil eller samma fordon fast den här är såhär pimpad liksom. Ser, där är Blazer, där är Hot Rod Blazer. Men den här är typ lite annorlunda. Alltså jag vet inte. De är båda coola. Och det skiljer ju rätt så mycket pengar. 61,000 som skiljer liksom. Så att det är en viss skillnad. Det går att hitta den här till vänster gratis och bara ta den. Den här går inte att hitta. Så jag vet inte. Alltså det kanske vore kul att ha en sån här Hot Rod Blazer. Vi skulle ju kunna köpa den här först och sen när ekonomin tillåter kanske uppgradera. Det skulle vi kunna göra faktiskt. Det är inte helt omöjligt. Men jag känner att jag vet inte, alltså det är massa golfbilar och monstertruckar och motocrosscyklar som åker runt. Men wow, jag håller lite. Vi körde på två hjul länge som helst. Vad hände? Helt galet. Jag överlevde i alla fall. Det var lite så här dramatik i vardagen. Ingen såg det här. Alltså det var helt inconspicuous. Var den tror man crossen kör förbi. Men vi hämtar ut vår cross för att göra. Men jag vet inte, jag tror vi får alltså våra kläder. Hur ser vi ut? Alltså det är helt sjukt. De här strumpor alltså. De är bara bästa. Men jag tror vi får göra det. Vi får leta upp en fyr i en annan dag. Oj, den annan kom på. Men vi har våra kläder. Vi har vår cross och vi har vår försäkring till bilen. Kan vi hoppa här eller kommer vi dö? Nej, klarar oss. Nice. Vi kan hoppa till person kan vi göra. Vi skulle kunna göra det. Antingen så hittar vi någon bil att sälja. Eller så kollar vi vad för... Alltså kolla vad kul det är med Sandy Shores att bara kunna göra sånt här liksom. Oj, landar, perfekt. Vi har massa plan och sånt här. Det är också en fördel med att bo i Sandy Shores. Man har flygplatsen precis bredvid. Alltså det är så nice. Men, kan vi... Jag vet inte hur jag överlevde det. Jag tror det är sådär. Jag bara kör in i en stolpe eller något. En bounty av 5000 som är på den. Det såg jag inte där. Jag, det hände inte. Vart är Bountyn? Inne i sitt hus alltså. Ja, det är tråkigt. Oj. Dog han? Nej, han överlevde. Här är ju såhär militär Freddan. Han ser snäppet coolare ut. Det kanske är det som Freddan... Alltså Freddan kanske behöver ta tatueringar alltså. För att få in ännu mer såhär hillbilly-stilen alltså. Jag vet inte. Vi kanske behöver sätta ett såhär ankare på Freddans fot eller något. Alltså det kanske är det vi är ute efter. Jag tror Freddan behöver ett ankare, inte tatuerat alltså. Jag tror... Och sen typ så här. Carpe diem också, över bröstet. Så här, carpe diem är och ankar typ benet eller på armen. Alltså det är vad vi är ute efter. Vi får kolla upp det sen. Alltså, jag hoppas att det finns en carpe diem tatuering och ankar. Då är det perfekt. Nej, vi kanske gör det. Vi kanske tar och... För jag hittar att jag tror att det är jättemycket bil att sälja i Sandy Shores. Gud vad vi flyger. Vänta på mig. Vart är han? Han är borta på andra sidan stan. Men så kunde jag kolla till upp det klips. Vi har participate in a versus mission. Kill a player while off the radar. Kan vi ringa off the radar? Vi testar. Lester. Jag hoppas vi får döda CJK LOL-snubben. Han kommer säkert tycka det okej. Why hello, how you doing? Rang 40? Alltså vi kan inte ens göra daily objectives. Nej, rang 36. Det var taskigt. Och så kallar Lester oss en weirdo också. GTA. Varför? Alltså det var taskigt. Jag tror man bara får typ så här. Och du bor i Stockholm eller hur? Yes, jag bor i Stockholm på söder. Men jag tror man bara får typ 2-3 tusen eller någonting för en... Alltså det finns inga bilar att sälja. Alla är såhär dåligt pris på. Det var tråkigt. Jag vill ha pengar. Vi behöver pengar för vår fyrhjuling alltså. Vi skulle kunna göra det. Vi skulle kunna åka in i stan. Jag tror vi faktiskt har en nödbil liksom som står parkerad i ett av garagen. Kan vi hoppa här? Oh jäklar. Kacklar han vet alltså han behövde inte ens bara. Jag tror det finns en in-game chatt i det här spelet. Alltså jag skulle kunna använda det. Jag har ingen aning om det funkar dock. Ifall någon som är med info på det så. Jag tror jag bara satte på så här voice chat. Nej, nu håller på att blöda sig själv. Skumt. Men kommer den fortfarande blöda sig själv? Nej, det är inte sant. Men vi gör det. Vi åker in i stan och vi ska kolla. Vi har ett garage som jag tror har en Fellon GT som vi skulle kunna sälja. Så jag ska kolla in det. Försöka... Ibland önskar han både mitt hus och en tacotruck. Alltså, vill man typ ha en sån här tacotruck? Kill that hunger, heavy shelling. Alltså vi skulle kunna ta en tacotruck och bara glida in i stan med en tacotruck.
Ska han ta tacotrucken, eller? Eller han hoppar på? Han hoppar på. Alltså hur coolt var det inte att glida in i stan med tacotruck? Alltså folk som inte ser komma, de bara såhär, vad är det som händer? De bara såhär, känner bara såhär, sköna vibes kan komma, så kommer tacotrucken liksom, då är det så jäkla klockret. Men ja, vi skulle kunna sälja en bil för Simeon, fick vi sms om. Det finns så bra betalt, vi skippar det. Men vi kollar, jag ska kolla vårt extra garage som vi har uppe vid Del Perro som vi köpte för ett tag sedan. Nu flyttade in i stan och kolla hur mycket, ifall det står någon bil. Jag tror det gör det. Jag tror vi får typ 8000 i så fall. Så skulle vi kunna köpa vår Hot Rod Blazer, eller vet du, Nagasaki Blazer heter det. Alltså kolla de här vägarna. Alltså vi är riktiga lonis, alltså bara kommer in i stan. Alltså jag älskar det. Det är verkligen så. Kan vi köra här? Jag hoppas det. Jag hoppas vi kan hoppa nog med fart att vi kommer. Nej. Nej, det kunde vi inte. Nej, det kunde vi inte. Den där funkar inte. Det där, det funkar inte jättebra. Vill han hoppa på? Han står och skriver. Han skriver samtidigt som att, nej, ja, vi ska testa. Let's go. Jag råkade ta den här damen. Det var, behöver inte prata om det alltså. Det hände inte, okej. Okay. Den här bilen får vi pengar för. Men vi, jag vill hoppa på hoppet. Okej, här. Nej, motorcykeln kom i alla fall. Nej, motorcykeln. Överlevde kompisen. Jag tror det. Jag tror att han säger. Alltså det var, han skrev nice. Jag vet inte ifall han så här vill låna pengar som försöker kosta jättetrevligt. Bara nej, men det var asbra liksom. Fast han egentligen inte menar. Eller ifall han tyckte det var ett nice hopp. Jag skulle. Åh, det är en bonte fram. Jag skulle inte kalla nice fram. Jag skulle nog kalla lite av en misslyckande. Men vi kom ner i alla fall. Det var det som var målet. Kan vi hoppa här? Hoppa! Åh nej. Åh, vart är vi på väg någonstans? Åh, det här kommer sluta illa. Aj, oj, oj. Han trillade av. Åh, pistolik. Hej, vi lever. Vad hände? Han trillade av. Åh, vi tar. Åh, vi bountar precis där framme. Vi skippar. Vi skulle kunna ta den bilen annars. Men vi tar döda Lance 108, den heter. Det är bara springa massa civila på gatorna. Alltså, det är en skum dag i GTA, då, hörni. Vart är Lance? Han är framme. Säg inte att han åker in i sin garage. Det var så tråkigt. Vi som så här, offrade bilen för att försöka döda honom. Vart tar vi AP-pistol? AP-pistol, snabbt. Här, okej. Okay. 700 skott. Det borde räcka för att döda snubben. Okej, här. Nu kör vi. Han är framme. Kom igen. Åh! Dorian! Fick vi killen? Han är död. Vi fick den! 5000 spänn! Nice, det räcker typ nästan. Vi skulle kunna ta hans bil och sälja, men det känns så taskigt. Vi bara dödar och tar hans bil och säljer. Nej, vad taskigt! Vi kan inte göra det. Vi letar upp en annan bil och sälja. Men då har vi typ nästa då. Vi behöver 3000 till och här har vi den. Här har vi guldkistan, guldskatten, diamanten. Sumpan, ja det är Sundbyberg för er som inte känner till det. Ligger borta vid typ Solna. Tror du ställer? Alla AIK hänger. Det ska vi inte prata om. Vi... Jag hatar mig själv för att jag ens nämnde AIK. Nej. Vi behöver inte gå dit alltså. Vi ska inte sjunka till AIK-nivå. Nu bara dissar AIK, men det är klart man dissar AIK. Det är AIK. Nej, vad taskar. Men okej, vi ska ställa den. 9000 så länge jag inte sladdar sönder handbromsen så får jag i alla fall 9000. Bara kommer det hit och bara så här, handbromsen bara går av när man drar liksom. Bara, oops. Okej, då kommer jag råd alltså. Så den här bilen kommer vi kunna byta mot en ett stycke fyrhjuling. Så det känns nice. Det känns nice. Men jag vet inte, alltså vill vi spara till den dyrare fyrhjulingen? Oj, kostar 9,50. Vill vi spara till den dyrare fyrhjulingen eller vill vi... Eller vill vi köpa den billiga? Alltså den billiga är ju nice. Den är ju nice, det är inget fel på den fyrhjulingen. Alltså det är en soft fyrhjuling, det är en riktigt nice fyrhjuling. Men sen så jag vet inte, alltså det vore ju kul med... Alltså det vore ju kul med... Med eldflammor på sidan liksom. Alltså det skriker ju hillbilly också. Men vi köper den billiga. Vi köper den här. Vi köper en sån här i orange, eller? Vi kan ju färga om den sen, men jag tycker orange är nice från början. Den här är typ svart och orange, jag tror den är multicolor. Ja, alltså schysst. Den har vad vi vill ha. Jag kollar inte specs eller någonting. Den kanske är helt söndertrasig, men jag litar på att det är en nice Fred of a Jabalos. Okej, vilket är det? Ah, nej. Vilken? Route 68 är... Jag tror det är 140 Sancudo Avenue faktiskt. Jo, Route 68 är garaget. Det skulle kunna vara den annars. Åh, vi blev överkörda. Great Ocean Highway är borta vid... Det är Sancudo. Boulevard Del Perro är typ så här precis där borta. Bay City, ja men då är det Sancudo Avenue som det är. Nej, vi kan inte lägga den där. Då lägger vi den i Route 68. Sådär, nice. 6000 kvar. Det är 6000 pimpar för sen. Det är asfint. Och vi har fått våra kläder. Vi är försäkrade på monstertrycken.
Vi är nere i stan nu, så vi passar inte in så riktigt. Alltså ni ser, alltså när vi gick på Sandy Shores, man bara passade in. När vi går här liksom, det är såhär, hello. Alltså vi passar inte in på något sätt. Det ser bara skrämt ut. Vi ser ut som riktiga såhär lordis som har kommit in, och såhär Hilvis som har kommit in till stan och bara såhär, alla såhär tatuerade liksom, och såhär skön motocross och såhär strumpan också, tofflor och strumpor. Nej vad bra, nej vad bra. Alltså jag älskar den här snubben. Nej han har riktiga skor, det var lite musiken. Det är tofflor och strumpor som gäller alltså. Det är det här, alltså sandaler och vita strumpor. Tubsockor också, ingen såhär låga strumpor. Det var tubsockor, riktigt såhär tubsockor från såhär Lidl liksom. Det var man ute efter, det är den looken. Det var nice, okej okay, vi får ta oss tillbaks till. Han bara flög, jag bara ser dem uppe på hustaket. Man bara okej okay. Men vi får ta oss tillbaks till, jag får be om en skjuts. Ta oss tillbaks till Sandy Shore sen. Och vi ska pimpa vår, och en hummer vore bra att köpa också, det ska ju passa. Okej, lever vi. Jag bara skriver så att bara ser, jag bara vi dör. Aj, det är lite ont alltså, tappar inte så mycket hopp. Men de är såhär mentala skada. Vi kanske rider och åker med den här stummen istället. Jag känner att han... Ja, den andra stummen var bra på att köra, men 3 sekunder efter hoppas på hans motcykel så stod vi såhär, gjorde såhär piruetter i luften och bara flög och bara faceplantade marken, så vi kanske åker med den här stummen istället, men nice, alltså vi fick det vi gjort. Oj, oj, oj. Vi kanske tar vår egen bil istället. Vi kanske gör det. Det kanske är det bästa att göra alltså. Eller så hämtar vi vår motocross som ligger precis uppe. Men ja, den ligger precis borta, soft. Men ja, vi fick det vi ville göra alltså. Vi fick våra sköna hillbillykläder. Vi har redneck-livet på G alltså. Det är ultimata red. Och här är Ford GT. Alltså de är ju fina. De är ju fina. Vi kör till vacken istället. Men vi har livet alltså. Det är... Åh, oh, jävlar. Kolla hans bil i motorcykeln såhär. Den var helt såhär sönderrikad med avgaser som bara flyger ut och bara såhär halsbrinner. Det är perfekt också. Man ska såhär visa om man inte såhär bryr sig minst om miljön. Liksom såhär, såhär stor monstertruck liksom. Cross som bara sprutar avgaser. Man bara wallrider väggarna lite och... Nej, det är grymt. Det är grymt. I alla fall, allt för avsnittet. I nästa avsnitt så ska vi pimpa in vår... vad är det här för snubbe? Lads. Har vi shotgun? Eller har vi stickerbomb? Ligger en stickerbomb på honom nu? Jag tror det. Han ska börja skjuta oss, alltså det var ju dumt. Lads committed suicide! Vadå committed suicide? Jag sprängde honom i luften! Jag tänkte såhär, men vi lägger en stickerbomb på honom och så ser vi såhär vad som händer. Alltså, han kan inte göra någonting. Skjuter han på oss så han är död. Det är ett knapptryck liksom, han kommer dö. Och om han inte skjuter på oss så får han åka ut med stickerbomb på bilen och vem gör det liksom? Så det är såhär jobbigt såhär dilemma han har. Fel sväng. Jag vet inte, varför åkte vi inte i stan? Det var för att leta bil bara. Men vi ser inte det, det var fel sväng. Man skulle aldrig, man kan inte medge att man åker in till stan för någon anledning. För vi är rednecks liksom, då, man bor ute på landet liksom. Och nej. Alltså man skulle aldrig åka in till landet. Man skulle aldrig åka in till de här 08-orna eller vad för postkod, kodnummer, riktnummer Los Santos än har alltså. Aldrig åker in dit, aldrig i livet alltså. Man håller sig ute Joppe Boppe och Lillemåla och allt vad det heter liksom. Grymt. Men vi fick allt gjort. Fick en liten cool såhär hoppstunt där också. Men det vi ska göra nästa avsnitt. Vi ska kolla efter en Dune Buggy också. Jag tänker vi skulle kunna ta en roadtrip ut till Sandy Shores och kolla in lite det. Kolla Dune Buggy, köpa Blazen eller pimpa Blazen, vi har köpt den. Har den kommit till vårt garage än? Har vi fått ett sms om det? Okej, vart är vi någonstans? Var är vi på väg? Oj, jäklar, vi sitter fast i trädet. Och vi lever! Vi lever! Vi lever! Vi lever! Vi lever! Vi lever! Vi lever inte! Vi dog. Kul. Jag såhär förundrad bara såhär över hur vi överlevde det här fallet. I spoke too soon, alltså. Spoke too soon. Men, ja, det har fått allt för avsnittet. Tredje gången gilt, så ska jag försöka avsnittet. Alltså, jag älskar Freds äventyr. Det är så kul. Kul spel alltså, kul grejer. Ej, tuta inte. Det är bara en random vampyr som springer på vägen. Fråga sätt ingenting. Grymt. Okej, det var allt bra avsnitt. Glöm inte att bli på det. Så syns vi nästa avsnitt av Freds äventyr.